Hello everyone, this is Cassie here, and today I am riding along. I'm sitting on the passenger seat in an ice cream truck, the Swedish Hemglass. I have gotten an ice cream and I'm riding along with Erik. And for the rest of this video, I am gonna speak in Swedish. Remember to turn on the subtitles for this video, and yeah, I hope you enjoy it. Vi säger. Är det här bilen? Ja. Är det här glassarna, bror? Pizza. Fick du filma? Jag vet inte. Vad sa han? Skulle dubbelkolla. 11 gurkor. 4. 4 gurkis. Är den 4? Ja. Nu är den 4. 6 kalasbåt. Så du kollar innan du åker att du har rätt mängd av berget? Bara det jag fyller på just nu. Och så ikväll så kommer vi inventera. Wow. Jag ser fram emot det. Här har vi. Den har börjat ta slut. Vi har alla de här. Vi har dem, vi har kylväskor, vi har det. Vi har Calippo. Spookies, mini, fruktis, bergs, sälsyn, ja. Alla de här har vi. Alla de? Ja, jag har allt. Jag är intresserad av hundglass. Lax, lever och älg. Gott. Mm. Jättegott för hundar. Kanske, om man gillar lax och lever. Ja, massa glass. Åh, oh, jag fick glass. Sjukt. Sick. Så. Hur känns det? Det känns jättekul. Där. Jag är taggad. Du ska tanka, tror jag. Ja. Här. Ja, men gör det. Åh, oh, vad roligt. Jag har aldrig åkt en glassbil förut. Det är få förunnat. Så är kartan på vad vi ska idag. Vi ser ingenting för det är så mörkt. Vi ska hela vägen hit till Katrineholm. Oj. Och här är alla våra stopp. Ah. För dagen. Vi börjar där uppe. Mm. Och så åker vi ner i hit. I dit. Och så hit. Oj, vad och många stopp. Ja, typ vi har 40 stycken. 71 stopp idag. 71 stopp. Hur ska vi hinna? Bara köra. Bara kör. Bara köra. Det var roligt. Jag har ju en glass att äta här. Det här är en kalasbåt. Det är Astrids smak. Tutti frutti. Drömbåten vinnare 2022. Astrid. Den fick blandade recensioner på kontoret. Låt oss testa. Vi har kalasbåt i Chalanger. Ja, första instinkten är ju citrus. Den ser lite mosad ut. Och det här var ju alltså varför du började jobba hos Hemglass. För att få gratis glass. Ja, men helt klart. Alltså jag får ju lön i glass. Ja, det var ju alternativet jag hade. Ja. Antingen pengar eller glass. Ja. Och jag känner att jag hade ju lagt pengarna på glassen då. Ja, precis. Så varför bara inte ta på dig glass? Ja. Ja, men det tycker jag är vettigt. Ja, det är någon slags citronsörja i mitten. Mm. Jag menar, jam. Sörja. Nej, men den var god. Den var väldigt uppfriskande. Jag tyckte verkligen om den. Bra charlangen. Om jag någonsin tröttnat på klassiska glassbåten, då hade jag nog tagit en kalasbåt. Ja, jag gillar den. Jag är inte så förtjust i
glassbil? Förklara för mig. En glassbil är väl det är en rullande affär med möjlighet för hemleverans till glass. Särskilt på sommaren är det ju väldigt bekvämt. Om man bor mitt ute ingenstans. Känner liksom solen steker. Det är 4 mil till närmsta mataffär. Mm. Då är det alltid en trevlig överraskning när hemglass kommer och plingar på. Det är glass direkt till dörren. Så vi åker runt och levererar glass lite överallt. Köper man styckvis eller är det liksom lådor? Du köper ju lådor såklart. Ja, med massa glass. Massa glass, massa liksom efterrätter och vi har ju mat också, pizza. Ja just det. Om man inte ens orkar laga middag. Vilket man inte gör ibland, det är hettan. Så då har man ju pizza in i ugn. Och så köper man ju glass såklart till efter pizzan. En hel måltid på en och samma glassbil. Direkt till dörren. Gud vad nice. Vad kan man veta mer om glassbilen? Hemglass.se. Hemglass.se. Åh, vad nice. Jag är inte sponsrad förresten. Så vad jobbar du liksom för tider? Vad jobbar man generellt? Det är väl när folk är hemma liksom. Ja men exakt. Vi kan ju inte plinga på dig liksom 9 på morgonen. Det är ju lite otrevligt. Och sällan någon som är hemma. Så jag börjar dagen vid 12. Lastar bilen med det jag behöver. Så kör vi ut runt 1. Men vi kör från 1 till 8 när folk börjar komma hem. För ni måste ju kunna ta emot den såklart. Ja, precis. Det låter rimligt tycker jag. Ja. Vägarna blir mindre och mindre. Ska vi ut i skogen och sälja glass? Ja. Till älgarna. Till älgarna och Bigfoot. Ska vi sälja älgglass till älgarna? Mm. Som är för hundar egentligen. Alltså de får ju 3 smaker som har ju lax och lever också. Ifall de blir... Om de inte blir kannibaliska. Ja, precis. Men det är ju ett roligt koncept kan jag tycka. Älgglass till älg. Det ska bli spännande att se första stoppet. Sen ser kartan ut. Men fan håll ut. Jag tar en liten paus här. Åk inte. Okej. Så är vi lite tidigare, så vi stannade för att låna toan. Jag köpte en sån här. Säg det igen, med känsla. Vill du ha glass? Ja! Oj! Här är gratisglassen. Är det den man får om man har en glasspeng? Exakt. Och du kommer gilla. Stjärnfall. Så nu ska vi till första stoppen. Yes! Jag åker med i en glassbil idag. Jag heter Cassie. Här är Erik. Och det här är glassbilen. Och nu ska vi ut och sälja glass. Ska vi in här? Första stoppet, andra stoppet, första försäljningen. Chokladbägaren var slut, så de fick marängsviss istället. Ja, som nu är slut. Så nu är den slut. Sprid ordet. Ska jag? Ja. Nu. Nu. Ja. Jag har alltid undrat hur den ser ut. I den här delen ser det ut sådär. Andra bilar har en liten volymgrej och ska starta oss på. Start oss på. Start oss på.
Nu kom det kunder. Jag sitter kvar i bilen. För jag kan inte riktigt filma kunderna när de köper glass. Men det som är bra är att folk ofta vet hyfsat vad de vill ha. De vill ha glass. Så de kommer till glassbilen. Och så köper de glass. 36 stycken. Det här är liksom the big boy. Om man vill ha mycket glass. Är det rea på den? Japp, Anders Karlsson. Det sparar 30 spänn. Och då får man en sån på köpet. Precis. Så man kan bära hem den. Så du har ju... Det här är ju också 36 glassar för 149, men då är det ju bara isglass. Mm. Där har du 36 med bara så här gräddglass. Billig jävel. Jag gillar inte isglass. Nej, det gör ont på tänderna. Virvelstrut så god ut. Ja, den har vi ätit. Har jag? Ja, det var ju den. Ja. Vi åker till nästa stopp. Rekommenderar virvelstrut till kunden jag sålde till precis. Ja. Hon bara, du, den var ju god. Den var ju god. Jag sa ju det. Vad nice. Så nu rekommenderar jag unicorn. Ah. Jag vet att den också är jättegod. Ja, ah, gud ja. Första dagiset. Första dagiset. Tycker barn om glass? Barn älskar glass lika mycket som de älskar sopor. Ja, alltså det är något som är barn och sopor också. Ska se om de blir lika glada idag också. Som zombiesar. Måste ju dela ut glass till dem. Nej, men de måste ju betala för glassen. Nej. De är för unga för att förstå det. Vi vill ha glass. Erik, de vill ha glass. De vill ha glass. Glass. Hej då, ringar. Vad fina ni. Wow. Oj, ska vi upp hit? Nu kommer det vara såna här vägar i 2 timmar. Oj. Mm. Och de är nästan smalare och smalare. Och med risk för möte. Nej, men det går bra. Så jag menar, man lär sig mycket. Ja. Det är liksom... Åh, hästar! Ja, de har en pytteliten pony där. Ja, den är lite mer off än förra. Där det var hus med asfalt. Så jag tror folk är nyfikna på vem är du? Vad heter du? Berätta allt. Jag heter Erik. Jag är Cassis vän sedan 3 år tillbaka. Aha. Vi träffades på Heron City. Vi skulle gå på bio. Ja, det är väl liksom hela historien. Häst. Ja, det var en gemensam vän som frågade om jag ville med på bio. Som jag lärt känna via bildagboken. Exakt. Så det var kul. Det var ett litet gäng. Är vi upp här? Ja. Herregud.
gruset där. Ja, ett rosa hus. Lyckosamt. Vad gulligt. Jag vill bo där. Ja. En liten väg. Ja. Wow. Så grejen är det här huset, jag vet inte om någon bor här. Wow, vilket hus. Åker man upp hela vägen nu? Ja, jag vände där. Oj. Det var livsfarligt. Ja. Sen gör jag inte det igen. Jag står här. Står här. Man kan typ backa in där, men det känns som att vägen är för smal på den här sidan. Ja. Så jag kommer falla ut med framhjulet. Jag står här. Va? Ska vi äventyra? Ja. Wow. Kan jag filma sjön från det här hållet också? Fantastiskt. Trafik som går. Det går väldigt bra. Kom igen bilen. Järra. Kom och köpa glass. Vi har jättemycket glass. Vi har alla glassar. Utom choklad. Utom chokladen. Marängsviss. Ni får ta... Stjärnfall. Stjärnfall får ni. Får ni inte. Vi har inte stjärnfall. Har vi slut på stjärnfall? Ja. Vi. Tog slut idag. Tog det slut idag? Ja. Yeah. Fick jag den sista? Yes. Det hoppas jag. Ja. Hon köpte den bara, men hon fick ingen för den var slut. Ja. Så nu står vi här. Erik säljer lite glass. Och där, i rosa huset vi var vid. Så vi har åkt runt sjön, typ. Eller över sjön, tror jag. Vi är på andra sidan sjön i alla fall. Tjoho! Vad fin du är! Ja. Det är en skidbacke där borta. Häftigt. Det är en traktor där borta. Vad är det här för ställe? Ska vi till sista stoppet nu? Näst sista. Näst sista. Hur många har vi stoppat vid då? Totalt? Ja. 70. 70 stopp, det sa du förut. Ja. Alltså jag har ju koll, men de som tittar är de jag tänker på. Precis. Så när vi varit på sista stoppet, vi är färdiga för idag. Yes. Ja, fan, maxat. Och följa med. Dig som hemglass representant. Yep. Och ansiktet utåt för det här företaget. Hur känns det att ha ett så roligt jobb? Vad går ditt jobb ut på först och främst? Mitt jobb är väl att leverera massa glädje. För jag menar, man blir glad av glass. Ja, såklart. Alla blir glada av glass. Så jag vet, det känns jättebra. Jag trivs här jättemycket. Hur länge har du jobbat åt hemglass? 5 veckor. Så jag är lite färsk, men det känns som jag passar in här på en gång. Det tycker jag också, du verkar bekväm i din roll. Men du har jobbat som kock innan det här. Exakt. Hur känns det att ha ett helt annat jobb? För din titel nu är säljare. Exakt, säljare på hemglass. Om jag får nämna företaget. Det får du, det har jag gjort 2 gånger redan. Ja, bra. Det känns jättebra. Det är verkligen så långt ifrån restaurang som jag någonsin varit. Ja. Och jag älskar det. Det känns jättebra. Ja. Åh, vad roligt. Jag är så glad. Spökhotell. Där är det. Det ser så mysigt ut. Nej, vi snacks. Strax. Vi är strax tillbaka i depån. Snacks.
Så, nu har glassarna levererats. Folk är glada för idag, för den här gången. Vi är glada, vi är trötta. Jag har inte gjort någonting idag, jag har bara åkt med. Men det har varit jättekul. Som tack för ditt hårda arbete. Ja. Så vill jag bjuda dig på en glasspeng. Nej, en glasspeng. Med glassbilen på. Har vi kameran? Där är den. Så glöm inte, nästa gång du ser glassbilen, du får en gratis glass. Det här har varit jättekul. Hur känns det att göra en video? Det är nytt för mig, men det känns bra. Det är nytt för mig att prata svenska. Jag pratar bara engelska hela dagarna. Så det är kul att få använda sitt språk ibland, som jag lärde mig en gång i tiden. Exakt. Ja, så. Men det har varit jättetrevligt. Och tack så mycket för att jag fick vara med. Tack. För att du åkte med. Tack för allt. Stay glassy. Och glöm inte, vi gillar att promenera.